Vi ska inviga den här festivalen med de allra yngsta författarna. Och det är samma projekt som var här förra året, att skapa en bok och föreningen Framtidsfrön. Och jag skulle vilja hälsa klass 4 från Bjurkärnskolan i Storfors upp på scen. Woho! En applåd! Kom och ställ er här. Stanna där på den sidan också. Vad roligt att ni är här. Välkomna. Lovisa, yes. Skulle du vilja berätta lite grann om den här boken som ni har gjort? Ja. Ja. Vi har skrivit en bok med vår klass och det har varit jättekul men samtidigt svårt. Vad är det som har varit svårt? Att få ihop det, liksom, att ha samma, alltså nutid eller dåtid, så man liksom inte blandar ihop det. Och det har varit ganska svårt och så. Och vad handlar boken om? Vi har skrivit en spökhistoria bara. En spökhistoria? Mm. Okej, vad spännande. Jag vet att temat också i år är fantasi. Ja. Hur viktigt är det att ha fantasi när man är författare? Mycket viktigt. Mycket viktigt. Mm. Och Tyr, du har också varit med och skrivit den här boken. Ja. Hur har det varit? Det har varit kul. Ja, hur kom ni på idén till den här historien? Kom ni på den tillsammans eller var det... Vi kom på den tillsammans. Ja. Vad har varit det roligaste tycker du? Att skriva? Att skriva klart den? Ja. Alltså det är nästan det svåraste av allt, just att verkligen skriva färdigt. Att bli klar med någonting och att veta kanske när man är klar också. Mm. Och ni har alltså gjort, nu hinner inte jag prata med alla er, men ni har ju faktiskt gjort den här boken tillsammans. Och den kommer också finnas köpa, tror jag, här ute. Eller hur? Senare under dagen. Jag skulle också vilja prata lite med projektledare Ida Lindgren. En applåd för Ida. Hej! Hej! Ida, det här projektet har ju pågått under ganska många år nu på Skapa en bok. Kan du berätta lite om bakgrunden och... Absolut. Mm. Det här är tredje gången vi kör det här projektet och vi har ett deltagarrekord i år. Så att vi har 9 klasser med totalt 250 elever som är med och har skrivit böcker under hela hösten här. Och bakgrunden är att vi pratade lite med Värmlands bokfestival just att hur ska vi få unga att engagera sig i det här med litteratur och bokfestivalen. Och då kom vi på att ja, men det bästa sättet är väl att man faktiskt får med och skriva själv. Inte bara titta vad andra gör utan få göra det på egen hand. Och då skapades det här projektet. Och det är det roligaste vi gör på hela året skulle jag säga. Jag förstår det. Och det är så roligt att ni är här och att ni inviger den här festivalen också. Extra roligt att det är så många unga barn och unga som både deltar i publiken här under dagen och att ni också är med här på scenen. För ni är ju faktiskt framtiden. Jag hoppas ni kommer fortsätta att skriva böcker. Vad tror ni? Kanske. Kanske? Mm. Ja, en fin början i alla fall. Men vet ni, nu så tänker jag... Eller vill du säga någonting mer, Ida, om... Nej, vad händer med böckerna? De har ju tryckts upp på ett riktigt tryckeri, alla de här. Så att vi har en monter här ute där vi säljer alla 9 böcker under dagen idag. Så att nu kan man ju passa på att köpa årets julklapp. Det är ju naturligtvis en bok skriven av våra värmländska skolelever. Och det är bara att komma och hälsa på. Vi kommer att ha elever i montern hela dagen. Så det är bara att komma och kika lite. Mm. Och vad tycker du är det roligaste med det här projektet? Vad är det som driver dig? Det är ju när man ser stoltheten hos eleverna. Idag är ju faktiskt första gången ni ska få se boken på riktigt. Så de har inte ens sett den färdiga tryckta boken. Nej, jag har inte ens sett boken. Och när man ser hur det glittrar i ögonen på de här barna när de ser sina egna verk, det är guld värt. Du har sett den. Ja, fantastiskt. Men vet ni vad? Nu lämnar jag över till er så ska ni faktiskt få äran att inviga Värmlands bokfestival år 2019. Så varsågoda. Tack. Och då tänkte vi att vi inviger ju såklart med ett litet smakprov av de här läskiga historierna. Så vi börjar med att sätta lite stämning. Tänk dig att du står ensam i mörk och kall skog. Du känner dig iakttagen. Ditt hjärta klapprar som hästhovar mot marken.
Du hör bäckens brus långt borta. En uggla hovar olycksbådande och du rycker till. Det luktar fuktigt och gammal mossa. Du tittar in i skogen och du ser ugglans gula lysande ögon. Du hör en gren knäckas av med en hög smäll. Du känner en kall hand på en axel.